hur känns det inför morgondagens match, eller? Ja, det känns riktigt bra. Det ska bli kul att få göra genrepet. Och ska även bli skoj att åka upp till Grebbestad som då har avancerat i seriesystemet från division 4 2012 till division 1 nu. Så de har gjort ett fantastiskt bra jobb. Nu börjar jag verkligen dra ihop sig till seriestart. Hur är stämningen i laget? Börjar folk bli taggade eller hur verkar det? Ja, det tror jag nog att de är. Vi har ju nu en trupp på 21 stycken och de flesta har ju fått spela eftersom vi går in på 14 matchen imorgon. Men nu börjar det ju spetsa till sig då, så att nu kommer du på genrepet här, så kommer du de mest aktuella och spelar. Och